Välkommen till en ny video. Idag ska vi köra en liten specialare. Det är ganska många som har skrivit om det här, önskat det här. Och sen ställde en liten fråga på Instagram där folk fick ställa lite frågor helt enkelt om det här ämnet då, ekonomi. Så att jag tänker att jag går igenom lite lätt så här och så avslutar vi med några frågor. Och sen ska vi tillägga att det här är alltså mina ord, mina idéer, mina tankar. Och siffrorna här är lite påhittade och det här är liksom det här är inga siffror man kanske ska kolla på och stirra sig blind på, utan det här är liksom ungefär för att man ska förstå principen då. Så att jag tänker att vi kör igång och så börjar vi lite med från skogsägarens sida. De vanligaste sätten att sälja skog, sälja en avverkning. För det här är en ganska viktig del. Nu är jag faktiskt själv skogsägare också, så att det här är en viktig del. Det är mycket pengar det handlar om. Och skog är ju i grund och botten pengar. Så att det måste man ändå tänka på. Sen finns det vissa andra parametrar som man självklart ska väga in då. Och det är väl kanske framförallt i gallring. Men det finns väl i princip 4 olika vanliga liksom sätt att sälja en avverkning på. Det är avverkning fast pris, avverkning verklig kostnad, leveransvirke och rotpost. Vi kan börja med rotpost. Det är ju kanske inte jättevanligt här uppe framförallt. Men det är ju att markägaren eller någon annan, de stämplar i skogen. Alltså man bestämmer på förhand helt enkelt att man får den här summan för den här avverkningen. Sen spelar det ingen roll hur mycket kubik det blir eller så, utan det är liksom en fast summa. Väldigt ovanligt nu ska jag säga. Det är väl ingenting jag har erfarenhet av heller. Tidigare jobbade jag åt ett lag som körde åt Sveaskog och då körde vi en sån post. Det vet jag i alla fall. Sen har vi leveransvirke. Det är väl ändå ganska vanligt om det är en aktiv skogsägare att de gör avverkningen själv, gallringen själv, kör ut virket till en väg och så säljer de bara virket vid väg då. Så att det enda skogsbolaget gör är egentligen att hämta virket. Här är det väldigt lätt att jämföra priserna mellan olika skogsbolag. För det är ju markägaren själv som får göra jobbet och ploga vägen och allt. Så att det är ju verkligen bara att välja det man får högst betalt för helt enkelt. Och sen har vi de här 2 som är de vanligaste kanske. Avverkning fast pris. Det är ju det jag tycker att man ska köra som skogsägare om man inte vill göra jobbet själv då, som leveransvirke. Det betyder alltså att du får ett fast pris för avverkningskostnad och plogning och allt sånt. Så att du vet vad du kommer få per kubik för varje sortiment. Till exempel liksom grantimmer vet du att det här får du massa, talltimmer, löv med mera. Och därför jag tycker att det här är det bästa, för att då är det ju så himla lätt att jämföra mellan olika skogsbolag. För det är någonting jag tycker att man alltid ska göra också. Det kan skilja ganska mycket. Och det här gäller väl kanske framförallt slutavverkning då. Gallring så är det ju en ganska viktig parameter att blanda in också vem som gör jobbet, hur resultatet blir. Så att där är ju inte priset allt, men i slutavverkning är ju priset väldigt mycket. Och avverkning verklig kostnad är som det låter. Då har ofta skogsbolaget när de har räknat och gett dig ett förslag chansar liksom att vi säger att medelstammen är 006, då kommer avverkningen kosta kanske 350 för de drar av för lite plogning och kanske fixar någon väg och lägger på lite marginal. Men sen om det helt plötsligt visar sig att det är 004 istället för 006, då kommer du få betala kanske 440 då. Du kommer liksom få betala en verklig kostnad. Så att om inspektorn eller virkesköparen räknar lite fel, med mening eller inte, så är det du som kommer få stå för mellanskillnaden då. Så att det blir väldigt svårt att jämföra om du har fått 2 bud på såna här och 1 på det här. Då kanske det här ofta ser sämre ut. Men då måste man gå in och kolla lite noggrannare om det är för att virkespriserna är sämre eller om det är för att de har högre avverkningskostnad. Så att ska man jämföra mellan de här 2 så får man vara väldigt noggrann och kolla vad man jämför. Och ska man ta bud av flera så är ju det här det bästa, för då är det väldigt lätt att jämföra.
Så att det här är min rekommendation. Det här är min rekommendation, men det här tycker jag är bäst i alla fall. Och sen kan det ju även tillkomma väldigt mycket annat. Det kan ju tillkomma liksom att skotningsavståndet blir mycket längre för att det är blött. Man får köra runt. På vintern kan det bli jättemycket skottning. Det kan bli att det är, vad ska man ta? Ja, men till exempel att det inte gick att köra på sommaren eller höst som du hade sålt det på. Och så visar det sig att man får hugga det på vintern. Då kommer det bli mycket mer kostnader än man hade räknat med. Har du då sålt det på det här, då är ju inte det ditt problem, utan då får ju de står för mellanskillnaden för att de har räknat fel då. Så att det tycker jag är fördelen. Här ser vi några exempel. Som sagt, ni behöver inte kolla jättenoga på priserna. Det här är väldigt liksom grovt räknat. Som ni ser, det är liksom inga decimaler eller inga liksom jämna tal. Men det är väl ändå någonstans här det ligger kanske. Sen är det säkert billigare eller dyrare på olika ställen i landet, men jag har räknat på det här. Och som ni ser så skiljer det väldigt mycket. Det som är dyrast i en avverkning är ju skördan. Och det som gör skördan dyrast, det som styr mest, är ju medelstammen. Så att det är liksom en viktig faktor, och det kopplar man lite till det här då, som jag sa, att om man tror att det ska vara 0,10 och så visar det sig bli 0,06, det blir ganska mycket dyrare avverkning. Och skotarn är ju för 400 meter och man brukar plus minus ungefär 6 kronor per 100 meter i gallring. Slutavverkning 5 kronor. Sen ser ni även skillnad mellan gallring och slutavverkning. Det är ju ganska stor skillnad ändå. Man hugger mer i slutavverkning så att priserna blir ju billigare helt enkelt. Så det här är lite ungefär typ vad det kostar. Och som sagt, beroende på uppdrag så tillkommer det kanske priser här. Har man verklig kostnad, tillkommer lite trailing och sånt, skottning. Har man det här så är det oftast bara det här som de har använt för att räkna. Och så har man fått ett fast pris. Vi går väl vidare lite till, vi fortsätter på pristemat, men vi går väl vidare kanske lite mot entreprenörssidan. Priser är ju liksom en väldigt viktig fråga. Det kanske är viktigare än vad man tror, eller många tror. Här har vi då priserna här uppe i förslaget jag visade tidigare. Och här har vi priser som är annorlunda. Och det låter ju inte som att det är jättestor skillnad kanske, om du får 315 kronor eller 290. Men som ni ser här så är det 9%. Och det är ungefär 9% skillnad här på allihop. Det här är bara liksom 2 förslag jag har tagit. Och sen ska man veta att sådana här priser går väldigt mycket upp och ner beroende på dieselpriser. Många har index inlagt. Kanske även räntor. Men liksom som ni ser, det blir nästan 9% skillnad. Och för en som inte är jätteinsatt så kan det ju låta som att men de här är ju ganska lika liksom. 155 eller 170, det är väl hyfsat lika. Men det är nästan 10% som skiljer. Och det är ju alltså 10% i vinst kan man säga. Det är ju liksom ren vinst. Det kostar ju inget mer för den här att avverka än den här. Utan extra pengarna går ju direkt in på vinsten. Så att för att få bra vinst i alla företag så är priserna viktiga, men det är liksom det är en viktig grej att tänka på, och det kan göra ganska stor skillnad just eftersom att det blir vinst hela högen liksom. Här ser ni det jag pratade om tidigare, ungefär snittkostnaden en maskintrailer. Det är väl mellan 1600 och 1800 skördare beroende på storlek, ålder. Men för en ny skördare, hyfsat ny, så är det mellan 1500 och 1800 kronor timmen. Skotare mellan 1150 och 1400. Och det här är som sagt då, nu har jag räknat liksom på, det här är ganska nya maskiner. Det här är inte någon gammal Gremo-skotare som står på en gård kanske och skotar lite ibland åt grannen, utan det här är liksom vad man behöver för att driva runt en riktig entreprenörsfirma. Skottning, snöskottare mellan 950 och 1200. Är väl inte kanske någonting jag har jättebra koll på, men jag vet att det ligger ungefär där. Det beror också på jobb. Om du ska bryta en ny väg så är det nog lite dyrare än om du har skottat bort något pudersnö kanske. Så vi går vidare till, här har vi ska göra så här.
Här har vi, för att kolla de här timtiderna som jag pratade om då, har vi gjort ungefär fasta kostnader, skotare respektive skördare, avskrivningar 174 kronor och 264. Det är ju alltså värdeminskning kan man säga i timmen. Inte riktigt, men lite grovt räknat. Och det här är ju räknat på nya maskiner då. Har du en gammal maskin så är det ju mindre här. Men då blir det ofta mer kostnader här nere på rep istället. Räntor beror ju som sagt på vad det är för lån man har. Hur mycket man har lånat och till vilken ränta. Men det här är väl ett slags snitt man kan räkna på. Löner kanske ser lite höga ut, men det här är ju räknat med allt då, som ingår i en lön. Det kan ju vara lite sjukdagar och det kan ju vara allt möjligt. Så att, ja, och sen är det ju bättre chaufförer du ska ha, ju bättre lön får de ju. Det är därför det är lite dyrare på skördare. Det är färre som kan köra skördare bra, så att de få som finns får ju bättre lön då. Så att här har vi lite grovräknade kostnader. Och då blir de fasta kostnaderna 940 och 1075. Sen går vi vidare till rörliga kostnader. Bränsle, det här beror ju jättemycket på. Man brukar kanske inte räkna så här egentligen, utan man brukar räkna per kubik. Men för att få timkostnad nu så är det taget ett snitt. Smörjolja, fett. Det är ju alltså då centralsmörjningsfett, vanligt fett. Ja, allt sånt löpande underhåll. Hydraulolja, väldigt dyrt nu för tiden. De här biooljorna kostar ju över 100 kronor liter. Det kan ju gå ganska mycket ibland, det blir något storläckage. Nu ska vi dock säga att på min skotare, den nya 55an, så hade vi nästan kunnat sätta 0 där. För den har gått 3000 timmar och det har gått ungefär 30 liter, så att ja, det är väldigt olika. Men det är ju lite samma här också. Om du har en ny maskin så blir det billigare här men dyrare här. Och så tvärtom. Och rep och service, det är ju ganska... Ja, man kan säga att det är dyrare serviceavtal på en skoter än en skördare. Det är för att det finns mer oljor och sånt. Men skördarna är ju mer att serva. Det är mer delar. Det är mer löpande service. Och så har ju även skördare mer sådana här kostnader. Svärdkedjor, sågkedolja med mera. Reseersättning, det är alltså bilar till anställda. Ja, då får vi fram totala här. Och det här är även inräknat att företaget ska ha 8% vinst ungefär. Ska sägas. Så det är ganska högt. Men ja, det är här det ligger ungefär. Man kan säga att det här är väl ganska precis det jag räknar på i min firma. Då har vi ganska höga omkostnader, vilket vi har valt att ha. Vi har ganska nya, dyra bilar, dyr koja, nya dyra maskiner, anställda bra löner. Men det är ju för att vi tror att det lönar sig, för att då kör man in mer helt enkelt. Sen kan man ju, om man vill pressa allting, kan man ju lägga sig betydligt lägre. Men då kommer man också köra in betydligt mindre. Så att, ja, det är det som är lite roligt i den här branschen. Det finns många olika sätt att driva det, men ofta så brukar resultat bli hyfsat samma på slutraden. Så att det beror på hur mycket tid man vill lägga, och hur mycket tid man vill lägga i maskin och hur mycket tid man vill lägga på att skruva. Vi har ju också, för att liksom få fram det här, de 2 vanligaste sätten för att få betalt som entreprenör, det är egentligen 3 kan man säga. Det finns timtid, det är som det låter, då kör man på en fast timtid. Då spelar det liksom ingen roll hur mycket man hugger i timmen, utan då får man någonstans mellan det här för varje timme man jobbar. Och det är oftast G5 eller G15, det betyder att står det still i 14 minuter så tickar fortfarande klockan på om du har G15. Står det still i 16 minuter så pausas klockan och då får du bara 45 minuter. Men timtid är väl ändå relativt ovanligt i den här branschen som huvudbetalning. Det blir oftast lite komplement, att man gör någon bro, att du kavlar lite grann eller kanske larvflyttar. Då brukar man få köra på timtid. Men det blir väldigt få timmar i en månad liksom, om man som vanligtvis kör på ackord då. Sen kan det vara lite specialjobb som man får köra på timtid. Några mindre hushuggningar eller bredda någon väg eller
eller något sånt. Då går det ofta inte att köpa ackord. Men sen ackord då har man ofta en fast prislista. Alltså en sån här lista som visas här uppe. Att du har en medelstam och så har du ett skotningsavstånd. Och det är de två som bestämmer avverkningen. Då spelar det ingen roll hur den ser ut, om den är brant eller stenig eller vad som helst. Det kan liksom vara hur dåligt eller bra som helst, utan det är medelstam och skotningsavstånd som styr. Sen har vi en tredje, det är bortsättning. Det kör jag på. Och då är det att du har olika olika parametrar som bestämmer vilket pris man får. Vi kan byta till en sån så ska ni få se som ett exempel. Här ser ni ett exempel på en sån här bortsättningsmall då. Ytstruktur, det är alltså hur stenigt det är. Det kan vara gropar också, men det är stenar framför allt. Och så finns det då en mall för hur man ska räkna ut vilken det ska vara. Skala 1-5. 2 är väl ganska normalt, men då är det ändå mer sten än vad man tror. 3 börjar vara väldigt mycket sten. 4 fruktansvärt mycket sten. 5 har jag aldrig kört på faktiskt, så det vet jag inte. 4 har jag nog aldrig heller kört på, men då är det jobbigt. Lutning, 1-5. Konstig skala dock, för 5 finns typ inte. 4 är ju så brant så att det liksom är okörbart, så att 2 är ju också väldigt, 2 är inte normal, utan jag skulle snarare säga att 1,5 kanske är normal. Stamtäthet, uttag, det låter ju, det är som det låter. Hur mycket träd man tar ut per hektar då. Och ju mer man tar ut, ju bättre är det för entreprenören, så alltså blir det billigare pris då för skogsbolaget eller markägaren. Jag kan säga att den här mallen har jag gjort själv, så att det här är liksom ingenting. Det här är en liten egengjord mall, men den stämmer väldigt bra. Sen har vi underväxt. Det är ju hur mycket, helt enkelt röjstammar det är per hektar då. Svåra träd, jobbiga träd, grovkvistiga träd, dubbeltoppar med mera. Sådana träd man ofta får ta om, som tar lång tid att aptera upp. Gränskvot låter lite konstigt kanske, men det blir är att om det är liksom en rektangel så här, då blir det väldigt liten gränskvot. Är det liksom mycket streck, många olika gränser och sånt där, då blir det en hög gränskvot, och det gynnar ju inte entreprenören, så då blir det högre pris då. Avstånd till depå, det är om kojplaner är väldigt långt bort. Så att det ökar priset lite grann. Jag tror att den slår in på typ 700-800 meter, så att är det under det, då spelar det ingen roll. Vilket är lite konstigt. Den hade gärna fått vara på mindre, för att det är väldigt tidskrävande att köra till kojan hit och dit vid tankning och skruvning och sånt där. Så att antal avläggssortiment, hur många sortiment det är, påverkar också effektiviteten. Ju fler sortiment, ju dyrare avverkning. Snöhinder, jag tror att max är 10 här. Max på upplega är 5, max på snödjup är 5, så 10 totalt är max. Kanske lite, det påverkar väldigt mycket. Upplega i gallring är fruktansvärt tidsförödande. Övriga korrektionsför, det är ju som det låter. Om det är någonting extra som inte stämmer in här. Jag har faktiskt aldrig kört på, tror jag. Men om det är någonting extra, som någon riktig special, så kan man justera in det här då. Virkesvolym, det är hur mycket man tar ut. Kubik per hektar. Ju mer, ju billigare avverkning. Ju mindre, ju dyrare avverkning. Terrängkörning, alltså skotavstånd. Basvägkörning, det är om du kanske har en jättefin basväg som du kan köra fort på. Då kan du dela upp skotningsavståndet på 2 olika, och så skriver du in hastigheten här då. Avlastning från skog, ger lite extra betalt. Det tar ju längre tid, man kan ju alltså inte lasta av åt, om skoten står här, man kan inte lasta av åt båda håll, utan du får köra allt åt ett håll. Då får du köra fram och tillbaka för olika sortiment. Så att det här, då fyller man i liksom det här, och så får man fram ett värde här då. Kostnad för skördan, kostnad för skotan och totala. Nu vet jag inte faktiskt. Det här är 0,10. 2 betyder gallring. Gallringsskotare, hur mycket man lastar på skotan. Så att som ni ser, jag tror att vi hade något liknande på tabellen där tidigare. Så det här är väl ett ganska rimligt snitt. Och här förde jag bara i siffrorna jag fick ut från
från den här tidigare kostnadsberäkningen då. Och det här är kalkylpris, och det här är väl egentligen inte riktigt så man kan göra. Men det här är väldigt högt, det ska jag tillägga. Men nu gjorde vi det som exempel. Och då får du också fram här då hur många träd du är beräknad att hugga i timmen. Och hur många kubik och den här. Och tillsammans så bildar de här tre priset då. Samma på skotaren. Det här är hur många lass man ska köra i timmen då. Men vi kan väl leka lite här. Om vi provar att skriva in 6000 röjstam, så ser ni att priset ökade väldigt mycket. Underröjning är alltså en bra grej för markägarna. Vi kan skriva in 900 meter. Ja, ni ser, ökar ganska mycket. Så att det är liksom lutning, yta. Vi kan skriva in en 4 där. Ökar hyfsat mycket. Men medelstammen är ju den som är den viktigaste. Om vi skriver in 0,04 där, då blir det extremt dyrt som ni ser. Så det är ju den viktigaste faktorn, och för skotaren är den här den viktigaste. Sen är även den här ganska viktig för skotaren, men den här är helt klart mest. Så att, ja, nu har ni fått sett ett exempel, och det här är som sagt bara ett exempel. Siffrorna behöver ni inte kolla så noga på. Så att jag tror vi stannar där, och så kör vi vidare med lite frågor. Vi kan passa på att lägga in bara innan vi går vidare till frågorna att det här med entreprenörernas kostnader, det drabbar ju väldigt sällan markägaren direkt sådär. Utan som de flesta kontrakten ser ut, det är i fast pris skulle jag tro. Enligt min erfarenhet då. Och då spelar det ingen som helst roll för markägaren om entreprenören har en viss summa hit eller dit. Utan det jämnas ju ut via skogsbolaget. Så att det är liksom, ja, man har ju hört några exempel att markägare kan vara glad om entreprenören kommer in med en skruttig bil för att markägaren tror att den får mer pengar över, och riktigt så funkar ju inte. Så funkar det inte alls faktiskt. Och sen är det ju ofta så, som ni har sett på de här exemplen, att eftersom att många hugger på ackordspris så har man lika mycket betalt som entreprenör. Vi säger att man har 200 kronor per kubik, och så hugger en entreprenör 10 kubik i timmen och en annan 17 kubik i timmen. Så de här extra pengarna gör ju att den ena tjänar mycket mer än den andra, men markägaren betalar ju fortfarande 200 kronor kubik. Så att ja, man får inte blanda ihop grejerna här, utan det är viktigt att tänka på. Nu går vi vidare till frågorna. Vi tänkte avsluta med de här frågorna som vi körde via Instagram då. Så att vi kör första frågan. När börjar en skördare gå med vinst baserat på timmar/år? Sen en genomgång på lite lätter ut som... Ja, jag förstår inte riktigt hela frågan, men skördare går med vinst. Alltså det kan man väl egentligen göra från första sekund. Det spelar väl egentligen ingen roll om den är... Ja, vilka timmar och år den har. Utan det är som jag sa tidigare, det blir bara att man flyttar lite på de där tabellerna, kostnaderna där. Har du en ny skördare så blir det ju ganska mycket ränta och avskrivning. En äldre maskin, lite mindre på det, men kanske lite mer rep. Så att det är lite svårt att svara på. Det beror nog mer på vilken chaufför som kör. Vi kör fråga 2. Vad kostar båda maskinerna att bygga? Ja, jag har faktiskt inte räknat ihop det helt sådär, men jag skulle väl tippa mellan 250 000 och 150 000 ungefär. Skörden var nog lite dyrare. Och då räknar jag liksom med sådana tillbehör som är lite extra då. Inte liksom band och sånt som alla har, utan ja, men den här lilla extra styling kanske, som inte är så vanlig. Vilket låter ju som det är mycket pengar, men sett på det stora hela, om en maskin kostar 5 miljoner så är det ju inte jättestor skillnad faktiskt, om man ska vara ärlig. Vi kör fråga 3. Är det rimligt att finansiera en begagnad skotare med att hyra in förare och ta på sig körning för att när maskinen är betald själv använder en egen skog? Ja, alltså det går ju att göra. Absolut. Sen får man ju tänka på att det är inte bara så enkelt så att man kan hyra in förare och köpa en skotare och så går det massa vinst. Då hade ju alla gjort det om det var så enkelt.
Men har man bra chaufförer så är det ju absolut bara att köra på. Men mitt tips är väl kanske i alla lägen att man hittar bra chaufförer först och sen köper man en maskin. För det är ofta chaufförerna som är svårt att hitta. Körning och maskiner finns det ju. Och sen när den är betald, ja det är klart, då kan man väl göra vad man vill med den. Hur är lönsamheten på gallring / slutavverkning? Ja, det här är väl också lite beroende på chaufför och körning då. Som om vi refererar till den här bortsättningsmallen till exempel. Det beror ju väldigt mycket på. Personligen och i vårat företag så är gallring bättre rent ekonomiskt för oss. Och även roligare. Men det är väl också kanske för att vi har gallringsmaskiner så att de är ju mest anpassade till det. Men sen kan man väl ha en liten... vanligast är väl att om du är helt okej på att köra så liksom det är lättare att komma upp till timtiden i slutavverkning. Men sen är det ganska svårt att dra ifrån liksom. Men om du är duktig chaufför så har du ofta lättare i gallring att dra ifrån liksom snittet och köra in lite mer. Så att det beror nog på chaufförer. Är du jätteduktig så ska jag säga att gallring är bättre. Är du helt okej eller ny, då är det lättare att komma upp i timtiden i slutavverkning. Nästa fråga. Ska du skaffa fler maskiner längre fram? Ja, men det är väl ändå tanken. Sen är det väl lite som jag sa där tidigare att det är väl kanske ingen stress så, utan hittar vi bra chaufförer, bra folk som jag känner mig trygg med, så har jag absolut inga problem med att köpa fler maskiner heller. Nästa fråga. Kan du inte förklara vad olika träslag är värt? Till exempel massa, grantimmer, talltimmer. Ja, det här är jättesvårt att säga. Det ändras ju hela tiden. Det beror på vart i landet med mera. Men talltimmer och grantimmer brukar ju vara väsentligt mycket bättre än massaved. Sen är väl brännved något som har gått upp väldigt mycket på slutet om man jämför med några år tillbaka då. Vad är en inkomst för en egenföretagare som kör skördare samt skotare i snitt? Jag antar att man menar lön här. Och ja, det beror ju på. Äger du företaget så får du väl välja vad du vill ta ut för lön. Det beror ju på hur bra företaget går, hur mycket man vill ha i lön, hur mycket man behöver i lön. Men de flesta egenföretagarna brukar väl ta ut en ganska bra lön, men inte för bra för då blir det för mycket skatt. Sen är man egenföretagare så spelar det nog ingen roll om man kör skördar eller skotar, utan då väljer man ju som själv. Sen är det kanske vanligt att när man har nystartat företag tar man ut lite mindre lön i början kanske. Så gjorde jag för att kunna köpa på mig lite verktyg och sånt istället. Är det mer värt att vara anställd eller starta eget inom skogsmaskiner? Ja, det är också svårt att svara på. Det är ju inte bara att vara egen heller. Det är ganska mycket jobb liksom bakom som inte märks. Mycket ansvar. Men känner man sig redo och klarar av det så har du absolut större möjligheter att tjäna pengar om du är egen. Men är du inte riktigt redo så är det nog kanske inte värt det. Utan då hade jag nog satsat på att vara anställd några år till kanske. Hur ser ekonomin ut med tanke på att du har både skotare och skördare samt en grävmaskin? Ja, den ser väl bra ut. Och det spelar väl kanske ingen roll där skotare, skördare, grävmaskin, utan varje maskin man har i ett företag är ju tanken liksom att den maskinen ska gå runt för sig själv då. Så att det är sällan man köper in en maskin som man vet kommer gå minus, utan varje liksom maskin är ju en enskild enhet och varje enhet vill man ju ska gå plus. Så att vanligtvis kan det ju vara så att ju fler enheter man har ju bättre kan det ju gå då. Men sen kan det ju fort gå dåligt också om man har mycket grejer. Nu är kanske inte grävmaskinen i mitt fall tänkt som en maskin som ska gå jättemycket timmar och tjäna mycket pengar, utan det är som ett roligt komplement för personalen att de kan hoppa mellan lite, samt att vi kan få bättre effektivitet på skogsmaskinerna. Fundera på att starta eget inom skog, men vet inte om jag ska ha enskild eller AB. Vad tycker du? Har man som mål att man ska ha maskiner och kanske framförallt anställda, så tycker jag att man ska satsa på AB. Nu kanske inte jag är någon expert på det här, men det var vad folk sa till mig i alla fall. Så att jag startade AB direkt då, fast jag körde lite F-skatt och hyrde ut mig själv.
Så att då slapp jag byta sen då från enskild till AB. Sen är det även liksom enskild firma, och det jag menar med anställda, det är att då blir du ju kopplad som privatperson liksom, så blir du ansvarig. Ett aktiebolag är ju en egen liksom, juridisk person kan man säga. Så att det kan inte drabba dig lika mycket privat om du skulle gå åt helvete. Det finns lite undantag, men ja, generellt sett så är det så. Hur var det första året själv med ekonomin? Var det jobbigt och svårt? Det var väl klart tuffare första året. Nu hade jag lite flyt, eller flyt kanske inte var, men jag planerade det så att jag hade väldigt lite utgifter privat. Så att jag tog faktiskt knappt ut någon lön alls första 4 månaderna. Jag startade ju 2021, firman 1 januari, men jag fick maskinerna 1 september. Så att mellan januari och september så hyrde jag ut mig själv lite grann, sparade så mycket pengar som möjligt. Byggde upp lite buffert och kassa så att jag hade råd att köpa lite bilar och verktyg och sånt. Och sen tog jag knappt ut någon lön i början, utan jag la det på att köpa verktyg och sånt. Så att, ja, så valde jag att göra. Sen kanske hade varit smart att ta ut lönen då liksom, om man ska se på skattetekniska grejer, men ja, så gjorde jag. Sen om man är lite äldre eller har massa barn och hus och grejer, då kan det vara svårt att göra så, men då får man väl planera lite annorlunda. Är det mycket pappersarbete när man är egenföretagare? Ja, för mig är det. Jag väljer att göra ganska mycket själv. Vissa väljer att inte göra typ någonting själv, då kan man lägga bort det. Det blir ju lite dyrare, men det är väl kanske inte så stor skillnad. Man brukar ju säga att man ska göra det man är bra på helt enkelt. Fördelen med att göra mycket pappersarbete själv tycker jag är att man får bra koll. Vad kostar, vad tjänar man pengar på med mera. Så det är väl egentligen därför jag gör det, inte för att spara pengar då. Hur mycket pengar behövde du ha när du fick starta och hur fick du de pengarna? Ja, det var väl lite som jag sa där, kom in på tidigare. Jag hade sparat ihop lite grann. Hyrt ut mig själv som chaufför och inte tagit ut lön utan sparat de pengarna i firman. Jag hade väl ungefär 300-400 000 innan jag köpte maskinerna då, på kontot som jag kunde köpa verktyg, koja, bilar, sådana grejer, farmare till skotaren. Det går fort åt liksom, det är dyra grejer. Är det svårt att få en bra vinstmarginal på maskinerna när du kör åt andra skogsbolag? Ja, svår fråga. Det är väl kanske inte så mycket alternativ. Om man ska köra åt sig själv så ska du antingen ha väldigt mycket skog, och ska du köpa in virke så blir det väldigt mycket annat du får lägga tid liksom på, så att det finns inte så mycket alternativ än att köra åt skogsbolag enligt mig. Så att nej, det är klart, vinstmarginalen det blir liksom pressade priser, men då får man vara duktig på att förhandla som jag sagt tidigare, och så får man vara duktig på att tänka smart liksom. Vad tjänar jag pengar på, vad förlorar jag pengar på och så. Då går det absolut för att gå runt. Hur mycket måste man arbeta ungefär för att få ekonomin att rulla med 2 skogsmaskiner? Ja, för att få ekonomin att rulla, ska man bara få det att gå plus minus noll, så måste man ju inte arbeta något mer än något annat jobb. Om man är duktig på att köra då. Men vill man att det ska gå bra, då får man nog jobba ganska mycket mer än 40 timmar i veckan. Så att ja, och sen är det ju som sagt som chef, mycket tid går ju åt till annat. Fara ut och hämta grejer och lämna in grejer och köpa kläder och slangar och allt möjligt. Så att det blir väldigt mycket tid som blir på jobbet. Är det svårt att få en bra vinstmarginal på maskiner när du kör åt andra? Den har jag redan svarat på. Ja, det var nog alla frågor. Har ni några mer funderingar om det här eller liknande så kan ni skriva en kommentar. Eller så får vi se om vi kör någon liknande video i framtiden. Tack för att ni har kollat.